Sådär, då var det dags. Klockan är 23.13. Och jag befinner mig just nu i Kalmar. Ska på en liten turftripp till Lund, Malmö, Ystad, Halmstad, Jönköping, Linköping, Norrköping, Stockholm. Och sen ja, lite småbier där på vägen. Kristianstad, Karlskrona, Ronneby. Har laddat med lite färdkost. Här ska vi se, casualnötter, energidryck. Sen har jag lite mackor och sånt med mig också. Men nu kör vi.